God morgon allihopa. Klockan är 2 på dagen. Fasiken alltså. Jag somnar så sent. Jag har världens träningsverk i mitt arsle. Alltså det gör så ont. Jag måste foamrolla. Alltså nu har jag vloggat fredag, lördag och nu vloggar jag på söndag. Och det blir så himla skevt sättet jag kommer lägga upp det på. För på måndag imorgon då kommer ni få från fredag. Ja, det här går inte. Man vill ju ha det dagen efter. Alltså jag har smink från igår. Jag måste tvätta bort det. Men jag har typ inga våtservetter kvar. Och det är det enda jag orkar använda för att ta bort mitt smink. Jag måste ladda kameran. Den har bara en plupp. Dessutom måste jag överföra alla GoPro-vlogs in till min data. Så att jag kan redigera skiten. Jag sa nej till att följa med min pojkvän. Att gå med och gå och träna. Och kolla på en kompis fotbollsmatch. För jag känner så här. Jag måste göra skit. Alltså jag måste redigera videos. Jag måste blogga. Ja, jag måste laga mat. Tänka ut vad vi ska äta för matlåda nu framöver. Åh, jag är så sugen på något men jag vet inte vad. Ja, jag ska ladda kameran och vlogga. Eller redigera vloggen. I know, I look fucking terrible. Nu är min storytime äntligen klar och klockan är fan 4:30. Oh my god. Shit, 3 timmar. Och jag ska redigera en till vlogg. I don't polish this shit. Och plus att jag tänkte spela in en storytime idag också. Smutsig lins. Jag tänkte spela in en storytime som antingen kommer handla om. Vänta, jag måste sträcka på mitt arsle. För jag har värsta träningsverken. Jag måste ta bort den här masken. Men jag orkar inte, man ska egentligen bara ha den i 10-15 minuter. Men jag har haft den typ en halvtimme nu. Ja, hur som helst. Jag tänkte spela in en storytime. Men jag måste handla mat och alltså jag har så mycket att göra. Jag orkar inte, jag pallar inte. Jag kommer typ aldrig få bort det här. Jag blötte ner min mobil. Oh my god. Okej, nu har jag fixat mig lite grann. Jag tog bara på mig en lätt Adidas tröja och Amish byxor som jag har vikt när man är kort eller när ens pojkvän är lång. I don't really know. Ja, men jag har 2 saker att göra. Jag ska lämna in mina leggings och byta ut mot en ny storlek. Och sen så ska jag handla mat. Kanske bra om jag kommer på vad jag ska laga i veckan så att jag bara kan köpa det redan nu. Ja, det var typ det. Det var typ bara det jag skulle säga. Vi ska kolla på en serie nu. Gissa vad det är. Här får ni en ledtråd. Okej, nu har vi gjort värsta skumma blandningen av... Vad fan är det? Det är middag. Nej, det kan inte vara middag. Okej, så det här är så här en thai-sås man egentligen brukar äta med kyckling och gurka och ris. Men jag glömde kycklingen, men det här är skitgott. Sen så gjorde vi knäckebröd. Jag har kaviar. Nu ska vi kolla på serie. Ha ha ha!